Snart är du klar med plugget och gymnasiet. Vill du ha ett jobb men känner kanske att du inte har så jättemycket erfarenhet? Ja, yrkeslivserfarenhet, det kanske inte alla har och särskilt inte om man har fokuserat på plugget under en längre period som ni har. Men erfarenhet, det har vi alla som vi kan använda oss av på olika sätt i jobbsituationer. Förut så tyckte jag det var jättejobbigt att prata inför folk. Jag blev nervös, helt stum och jag kunde inte formulera mig. Idag jobbar jag som kommunikatör, jag föreläser väldigt mycket. Efter många föreläsningar så kan jag säga att ja, men jag är ganska grym på det jag gör. Jag är trygg med det jag gör. Mina svagheter och min skräck har egentligen vänt till styrkor och grym erfarenhet. Våga säga ja till grejer. Träna på dina styrkor, absolut, och det du är grym på. Men glöm inte bort dina svagheter och det du kanske är kass på, rent ut sagt. Utsätt dig för jobbiga situationer, utmana dig själv. För det är oftast där du kan växa och bredda dina erfarenheter. Så du som ska söka jobb, ta reda på vad arbetsgivaren vill ha av dig. Och är det så att du saknar viss erfarenhet för det där jobbet, försök att klura ut så här, vad behöver du göra för att skaffa dig den här erfarenheten och nå det där jobbet. Så våga vara en ja-sägare. Ja-sägare står helt klart längst fram i kön. Så tänk till här, sista perioden i plugget, vad kan du göra för att skaffa dig mer erfarenhet? Lycka till!